Welcome to Cooking with Amon. Mitt krisiga kök, välkommen. Du bröstfilé då? Det är bröstfilé. Dum, dum, dum. Känner liksom bröstbenet här. Så går man ner vid sidan om. Ser man svamp på golvet? Från en liten katt. Ja, stångar som. Jag pratar om benet. Bokstavligt talat. Att lå. Dum. Pratar man om benet. Knäcker loss den ur sockan. Ja, en sån här rund vit grej. Vingar. Jag höll på att säga au, men det gör ju inte på mig, men... Ja. Lite lättare att göra med en större kniv. Nähä. Och mer stadiga händer. Jag kan visa hur skakig du är. Ja. And carcass. That's how you do it. Amon.